Hjärtligt välkomna ska ni vara till Eurotalk Weekend, ett speciellt Eurotalk Weekend, för det är en lite halvknepig vecka. Det är ju landslagsuppehåll från den internationella klubblagsfotbollen. Väldigt många länder spelar träningsmatcher fredag kväll, därav så är det en extra insatt Europatips-kupong imorgon fredag med 3,5 miljoner i jackpot, väldigt fina matcher. Och sen så spelar ju Sverige på lördag mot Chile, och då är det inte mycket kvar på söndagen. Det märkte man på kupongen. Tack gode Gud för det, att slippa landslagsträningsmatcher och kvalmatcher från kontinenter där, jag vet inte, ja. Tack gode Gud. Så att jag, Serie B, Segunda och Division 1, alla gånger hellre än vissa andra kuponger vi haft. Med det sagt, jag hade ju föredragit en normal spel, liksom ligavecka såklart. Mm. Jag satt och kikade lite på våran interna tabell här i vårat Europatips-maraton, och David, känner du som jag att jag nu är avhängd? Ja, du har helt enkelt blivit Alan Pardew. jag skulle inte ha sagt så där som jag gjorde för några veckor sedan. Nej. Och så nu så han det. Ska han bli det då enligt eran så här vidskeplighetstes? Jinx-grejen. Ja, jag vet inte. Men jag måste säga det. Jag var ju bortrest i helgen och så såg jag bara på Twitter hur det dök upp att Martin hade, du hade sagt så här. Ja, här undrar man ju om Gusten har tippat med hjärtat eller hjärnan. Ja. Jag hade singeletta då på Crotone Roma. Och min förklaring till det var att jag gjorde den här raden i bilen på väg ut till Arlanda, och min tjej läste upp raden och så sa jag tecken. Och då sa hon den matchen som Roma-Crotone. Så då körde jag, ja, det är etta. Men hon sa den i omvänd ordning. Så det fick man ju äta upp. Raden stämde ju det jag hade skickat in. Liksom. Men så såg man, vad menar Martin här? Ja, ah, okej, okay, Crotone. Jag tyckte David, fel på King Gong och hade de som säkert på. Det var ju också fel, litat ner. Ja. Om vi bara ska ta tag lite i Sveriges landskamp innan vi ger oss in på snackmatcherna, David. Vad tänker du här kring den här samlingen som är den sista innan Janne tar ut truppen? Ingenting faktiskt. Det är väl lite grann att han inviterar lite spelare. Någon andra eller tredje slipsen får chansen att stå i mål. Säkert testa på någon som eventuellt kan få komma in och lira. Jag tror att han håller på och kollar vilka som ska vara mellan 17 och 23 i sommarens VM. Så att det är nyttigt och viktigt för dem. Men för en som gillar fotbollsmatcher med nerv så är det roligt att stå på det här löpandet än att kolla på de här matcherna. Finns det några spelare som inte är med i den svenska truppen som du gnuggar, som du hoppas tar sig in i VM-truppen? Pontus Wahlberg som tredje målvakt. Hoppas att han kommer med. Han är vår framtida målvakt, så att, tror att det är bra att han får med och få lite erfarenhet. Sen så Quaison, och det är inte bara för att jag håller på Gnaget eller någonting, men det är en sån typ av spel som är ganska bra med en trupp som kan spela på många positioner, både ytterzon och centralt, både på mittfältet och på topp. Sen vet jag inte riktigt. Jag tror att de andra flesta som är aktuella som de vill ha med. Nej, vad säger du Martin? Vilka spelare tycker du? Alltså det är ju med skadeläget som råder så är det centrala mittfältare det man där tror jag att vi behöver liksom se över vad vi kan få ihop, också chansning kanske någon extra. Jag skulle gärna se Wernbloom med av den anledningen att han kan spela där, även om han då har spelat mer eller i alla fall tillräckligt eller ganska mycket som forward, jag har inte koll helt på, men jag har spelat i Ceska. Men den typen också. Wernbloom försvann ju lite i Hamrens sätt att spela. Jag tror inte det sker. Men det hade ju varit väldigt kul att se någon Jan Andersson. Det känns som en Jan Andersson typ av spelare. Liksom. Mm. Så att honom hade jag gärna haft med oavsett. Sen tror jag ju att Kestelin blir en viktig spelare att ha. Den enda som liksom är riktigt form. Och jag tycker ju också att liksom, Jannes sätt att spela är ju lite som det U21-landslaget valde att spela under Håkan när de gick så bra. Och då var ju Kristelin en otroligt viktig spelare med sin fysik och sin närvaro. Och sen vem som spelar honom, bredvid honom tycker jag är mer öppet. Sen tycker jag ju att man blir lite förblindad kanske. Jag tycker Alexander Isak hela tiden. Jag ser de moment man ser sig i matcherna. Man bara, det ser ut som en klass hela tiden. Mm. Första mottagningen där. Men jag började fundera på om man, och givet att han kan vara den och liksom få det här breaket, kan han vara någon som kommer ta sig in snabbt. Liksom.
Men man blir också fundera lite på om man blir lite lurad av att det ser så bra ut. För att verkningsgraden är ju trots allt ganska lite speltid, inga mål. Även det är små marginaler i de här målen. Så man blir lite... liksom. Sen är det då Carlos Strandberg. Inte riktigt fått att lossa med Malmö. Men jag upprepar ju det. Så jag har inte sett någon spelare sen typ... jag vet inte. Men då ska vi tillbaka 10 år i tiden. Liksom Zlatans tid där någonstans. Någon som dominerar så ett utsättas lag. Vi mötte Belgien. Det känns som Isak Strandberg var... så, han var två år skulle äldre när han gjorde. Han gjorde vad han ville liksom. Mm. Och är man så pass bra i ett utsättas lag mot ett så pass bra utsättas lag. Så jag känner ju att det är ju spelar typ... han och Kestelin på topp liksom. Det kan ju bli ett riktigt jävla monsterpar att möta faktiskt. Mm. Så att, jag skulle gärna se, men det kräver ju att han har en bra vår nu. Och det är inte liksom, det går inte att göra mål var femte match man med FF. Då måste han göra mål i princip varje match här. Men då tror jag att han är med. Mm. Finns ju några platser i den svenska startelvan som känns ganska öppna. David, vem tycker du ska vara Sveriges första val till höger på mittfältet? Är det Durmaz eller är det Claesson eller är det någon annan? Sett till hur det har sett ut så tycker jag väl ändå att Durmaz ska få spela där ute. Jag tycker att han bidrar med rätt mycket. Och bara till höger pratar om. Centralt så finns det väl ganska ledigt också med tanke på hur skadad Albin är också. Exakt. Ja, men det känns som att det är skitviktigt att Albin kommer till VM skadefri. Han betyder så mycket. Om vi tankar spela så får väl Gustav Svensson och Sebastian göra det där jobbet. Men där håller väl lite med Martin där om det är sånt läge vi har. Då skulle vi vara ganska fint med en Värnblom. Men jag har lite grann funderat på det här om dagen med journalister och andra tycker att det är väl snabbt, som alldeles snabbt på att vill ha förändring när det kommer in en ny tränare. Det ska förändras. Men den direkten man berör blickar någonstans så blickar man till dåtid. Den behöver som sagt nej till landslaget. Jag vet inte om man kanske ska försöka hitta någonting annat då. Redan vi gick in i det här kvalet så var de flesta pratar väl om att det är väl egentligen EM som är realistiskt om man får bygga upp någonting framåt. Så då tror jag nog att man ska försöka hitta spelare för framtiden än någon som egentligen inte riktigt vill spela i landslaget. Ja. Men rent kvalitetsmässigt så passar han ju. Ja, jag måste säga att centrala mittfältet är ju en akilles. Jag tycker ju att Ekdal måste ju vara med om han kan, om han är skadefri, absolut. Men den skadeperiod han har gått igenom det sista året här, det ser ju inte så ljust ut. Och vi bör nog vara vaka på att han kanske inte ens kommer till VM i speldugligt skick. Liksom. Hiljemark måste ligga väldigt, väldigt bra till. Som spelat faktiskt riktigt bra tycker jag igenom när jag sett honom spela här nu. Och jag tror att Sebastian Larsson ligger bra till för att Janne vill ha kontinuitet. Men där hävdar jag att Värnblom är ett väldigt bra alternativ. För sen ser jag ju liksom mängder av spelare, men ingen liksom sticker ut. Eller det är flera som kan vara med där bakom då. Men jag menar, jag gillar ju Rodén också. Men Rodén har ju inte spelat i Crotone nu. Han spelar ju i hösten, men nu har ju inte spelat. För Rodén har ju någonting... för jag menar, vi kommer komma till VM och behöva spela ett hårt arbetande mittfält. Jag tror inte att Durmaz, Forsberg på varsin kant, det kommer bli för offensivt. Mm. Så då är det här Rodén... jag förhåller det som Claesson som före Durmaz just nu med tanke på vad Claesson har gjort det senaste året här. Men alltså det är Rodén, Larsson, Hiljemark, Rodén, Larsson, Ekdal, Emil och så två hårt jobbande forward där. Jag har ju liksom inte nämnt i Berg och Gudetti, båda de två. För mig gick Kestelin först eftersom han har de speciella egenskaperna. Men sen om man kompletterar runt det med Toivonen, Berg, Gudetti, det måste vara någon dagsform, det måste Janne känna. Jag gillar ju kombinationen av Gudetti och Thulin sen tidigare. Så att, men jag tror ändå att det är det hårt arbetande laget. Och även om vi inte ska prestera. Vi kan ju inte titta på EM när vi går till VM. VM, det är ju, fotboll är ju, eller all idrott är ju, det är ändå här och nu liksom. Och det, så att det, där någonstans skulle jag nog titta på det. Men sen får vi se liksom. Det är ju inte ett gynnsamt läge. Men det är Jannes problem va. Och den här, jag håller med David när vi ser de här landskamperna. Alltså, det är klart att jag kan tänka mig Chile, spela Sverige-Chile. Men det ligger inte högst upp på prioriteringslistan direkt. Jag tycker det ska bli kul att kolla Sverige och Chile. Framförallt för att få lite svar och lite indikationer på hur Janne tänker inför sommarens VM. Och det är alltså på lördag, det är Sverige och Chile 18.00. Det är väl snarare de med landskamperna precis innan VM som är så fall lite mer intressanta. Säg inte det. Det här är ju ändå den fjärde sista matchen innan
Sydkorea. Så att... Men det här är ju en ren inventeringsmatch. Och som sagt, jag håller med David helt om det där. Och jag tror dessutom att det är liksom, kan vara nog så viktigt att ge rätt signaler på träning och visa att man förstår det taktiska. För i match, sån match som blir sönderbytt, det är inte säkert att man får möjlighet att visa det. Utan det kan vara nog så viktigt då och liksom hur pass vaken man är och träningen, tror jag. Ja, vilken hype. Fan vad ni bygger den här matchen du och David. Nej, skit i serien, säger jag. Vi kan väl ta oss till tävlingsmatch idag och börja kolla Serie B i, på söndag. Ja, vi kommer till Serie B, men jag tycker att vi ska börja i League One i England, där Portsmouth, gamla fina sydkustlaget som vann FA-cupen för, vad kan det vara, 9 år sedan. Något sånt där, va? Som har hissat ur sig ur både en och två divisioner. Återfinns här nu i League One. Har lite häng på en kvalplats. Möter Oxford, där det faktiskt finns en svensk spelare. Vet du vem? Ingen aning. Ivo Pekalski. Aha. Spelar i Oxford. Som är skadad. Han är långtidsskadad. Otippat. Ja, han har väl varit skadad typ sedan 2012. Ja, men otippat att han med sin spelstil spelar i Division One. League One. Därför att han nej, är fast det totalt... finns en förklaring. Jo, han, det var väl han Klotet eller Pep eller var det inte det? Mm. Ja, som du har fått sparken. Klotet. Mm. Men jag men menar mer... Till, tror jag. Men jag menar bara för att om du tittar på vad det är för typ av spelartyp så skulle man vilja se honom spela i typ La Liga eller alltså då blir det Sekunda B eller någonting. Ja, förlåt David, fortsätt. Nej, men jag tror inte David hade chef eller någon till där. Jo, det är väl någon. Ja, men de är två stycken. Dardan eller Chepi. Ja, kämpa på. Två stycken Lunda på, är inte båda från Lund också. Båda två ska ju vara lite intellektuella fotbollsspelare. Alltså det där är helt sjukt. Vet du var det kommer ifrån? Det kommer att Dardan eller Chepi satt på Malmös buss till bortamatchen mot BP och hade i gymnasiet en samhällsuppgift som alla som har gått gymnasiet någon gång haft, att de skulle läsa Dostojevskis Brott och straff. Uh-huh. Och så sa han efter matchen, jag måste in på bussen för jag måste läsa Brott och straff här, för vi har prov på den imorgon i skolan. Och det är den enda anledningen till att i nästan 10 år så har folk pratat om att Dardan Recep är liksom, han är någon jävla diplomat liksom. Men han är alltså egentligen rätt begränsad. Han hade en läxa. Ja. Men Ivo Pekalski i alla fall från Lund. Det är ju, han har en akademisk bakgrund åtminstone. Ivo vill jag inte ta någonting ifrån. Men Recepi, det är... Och de vill inte såga det fullständigt. Den måste släckas. Den liksom, jag har ingen aning om hur den här matchen ska gå. Rent generellt. Portsmouth, är de bra när de slår Oxford? Ingen aning. De ligger före med tabellen. Etta kryss känns tryggt. Ja, och jag vet inte. Jag och David har ju tänkt likadant här med singeletten. Det känns ju som att det här hänget på kvalplatsen uppåt, det borde väl vara motivation nog för Portsmouth här att vinna, eller? Det stämmer. Plus att också efter en jobbig säsong med inte resultatet som har gått deras vägen. Lite skador och sparkade tränare. Vidare till nästa match. Ja, Granada Numancia i Segunda. Då tar vi oss till Spanien alltså. Granada drattade ju ur högsta ligan i våras. Vi alla minns ju med vem vid rodret. Nej. Tony Adams. Just det. Stod ju där i en alldeles för stor... det var så jäkla kul. Kommer ni ihåg matchen mot Real Madrid? När han stod i sin mundering och såg ut som en kypare. Och Isco satt på Real Madrids bänk och böjde sig fram och beställde en cola av Tony Adams. Det var otroligt klipp alltså. Har du sett det klippet, David? Ja, det är jättekul. Det är faktiskt jag måste jag kolla. Förra året. Och nu, det såg i alla fall bra ut för Granada tabellmässigt här. Men 3 raka förluster har jag sniffat upp. Och en nedåtstigande form således kan ju hamna utanför det där kvalspelet som ger den sista platsen till La Liga. Men vi alla verkar tro att man slår Numancia. Ja, alltså... Det man förlorar i alla fall inte. Numancia har ju också haft, alltså, sett över 4 månader, 5 månader, en vikande. De var ju med och de ledde ju ett tag till och med. Om jag inte minns fel. Mm. Så att, de har ju också haft en vikande trend. Så där. Så att, men, och det... Vad de står nu här nu, det vet inte jag. Det känns bara att 2 lag som är hyfsat jämnbördiga. Så att jag slängde med krysset här som en potentiellt... Det, så här, rent generellt, när man tittar på... Jag brukar tänka när man tittar ju längre ner i serien när man kommer... desto liksom sämre är de här matchavgörande spelarna. Så att
ett spelövertag leder mindre ofta till en rättvis seger, tror jag menar. Mm. Barcelona har en, eller Real Madrid har de här spelarna, så fort de har ett övertag så kommer de nästan vinna. Alltså, det är lite så, och det gäller ännu mer i Italien där alla är så aggresserade. Serie B, du börjar med krysset och sen utgår från det. När man, alltså, Segunda är ändå fortfarande Spanien, liksom, alla lag kan spela. Men, så därför så känner jag så att men en toppmatch, krysset ska vara med. Liksom. Ja, jag är med krysset också, jag behöver rensa lite. På tal om Serie B så är det ju hela 8 matcher från den italienska andra ligan på kupongen. Vi har valt ut Pescara mot Empoli som vår tredje och sista snackmatch. David, vad känner du kring Serie B? Ja, men jag tycker väl som både Martin och Christian att det är en fin serie och sådär. Just den här matchen så kan jag konstatera att Empoli ligger ju högre upp i tabellen och att när man kollar deras inbördesmöten så har ju, jag tror att det blivit något kryss någon gång mellan de två lagen. Det kan vara någon seger ganska långt bort, så att Empoli har haft relativt lätt för det här laget. Och, min känsla är väl att Empoli är ett lag med lite större resurser, lite bättre kvalitet. Men Serie B som sagt, då vill man gärna ha med kryssen, för att det kan ett bättre lag på bortaplan är ganska nöjda med kryss. Det är väl devisen vinna hemma och kryssa borta är väl aldrig så gångbar som i Serie B. Nej, så är det väl. Absolut. Och vi kan väl säga det om Empoli som alltså leder serien, att man gjorde ju väldigt bra i Serie A för några år sedan med Napolis nuvarande tränare Sarri åkte ur, och nu så rattas man av Romas gamla interimtränare Andrea Zolli. Han trodde man inte skulle dyka upp i Empoli. Varför inte? 5 år senare. Så. Empoli blir en klubb som plockar upp lite tränartalanger också. Inte bara spelartalanger. Jo, så är det väl. Det råder väl inget tvivel om att Empoli kommer spela Serie A nästa säsong? Nej, alltså... Eller? Det är fortfarande... Det är en rätt jämn serie och det är mycket matcher kvar. Men de har en otroligt bra form såklart. Och jag satt och fingrade på ett kryss på det här. För jag tycker nog ändå att det hade varit lämpligt. Jag valde ju att ta ett exempel på Numancia istället då. Men... Pescara omvänt har ju haft en Bergedal som seman tidigare. Och, det kan ofta bli så. Exakt. Och sviten av det känner jag att det som just Empoli är bra på, det kan inte Pescara kommit till rätta med ännu. Det vill säga att det är ju fortfarande, Empoli är ju ett lag utan, det är inte stjärnornas lag aldrig, utan de är alltid ett bra fungerande lag. Det är alltid någon ny talang som är på väg upp. Kanske inte nu för tiden, förr var det ju för 15-20 år sedan var det en talang som blev en världsstjärna. Där är inte Empoli längre, utan de stora talangerna plockas tidigare till större klubbar. Men det finns fortfarande några i det här Empoli-laget som förmodligen är bra Serie A-spelare några år. Liksom. Vad tror vi om brorsan Donnarumma? Alltså jag har inte sett honom förutom att han gör en hel mål. Liksom. Ja, jag har inte sett honom speciellt mycket heller. Men, alltså tredje brorsan ska jag säga. Intressant ändå, måste man säga. Man har ju blickarna på sig när man har det namnet. Men, alla verkar i alla fall överens om att Empoli åker dit som någon slags favorit. Absolut. Det är en fin gräsmatta, normalt sett även tid på året. Och det är en härlig liksom, bra plan att spela på. Jag menar, vi kommer att titta på Cesena hemma. De har ju konstgräs, där har ju en annan faktor liksom. Mm. Här är inte någon sån faktor, och jag tror bara att liksom, jag grundar lite på också att Pescara inte är det här stabila laget. Av alla de här Serie B-lagen så är det största, ett av de större i Juju-lagen. Alltså Empoli organiserar, de åker dit ner och vinner, tror jag. Mm. Vi kan väl titta till tabellen i sin helhet. Det är ju en hel del Serie B-matcher som sagt. Är det någon match här som du tycker är lite extra kittlande? Ditt gamla Salernitana? Exakt, ute. Jag har valt att spika en etta på den. Dels för att Salernitana ändå vänt upp en dålig trend. Var ju dålig form. Sen ser jag också att dina tecken var slut efter 10 matcher. Ja, precis. Skyll på det. Nej, men sen är det faktiskt så att Novara är ju ändå... Liksom, det här är norr, det är en lång resa ner. Annan typ av underlag. Det finns saker som talar för Salernitana, men ett kryss absolut... David, vad säger vi om kupongen i sin helhet? Jag tycker att det till skillnad från Martin då, som har en inside, han har ju spelat i den här serien, så, och Christian sitter ju och på något sätt, när han vill hetsa upp och spice upp sitt liv så går ju han och kollar på Serie B-tabeller och så vidare. Där är inte riktigt jag alltid. Så att för mig var det en ganska svår kupong. Men jag är ganska nöjd med mina tecken. Jag sitter ju faktiskt och skrattar lite grann i njugg, heter det va? Över hur Martin kan ha gått så oerhört fel på match nummer 2. Det är bara att tacka och ta emot, för där kommer jag ju få en extra poäng liksom redan där. Jag vet inte, där du måste ha gett bort den och tänkt att Barcelona B, det här är
det här är mitt kära Barcelona med Messis typ avkommor och grejer och sådär. Ja. Att de vinner den. Ja. De har inte en chans mot Osasuna. Osasuna kommer vinna den här matchen ganska lätt. Jag är snäll och tar med krysset. Jag tror ju på krysset först och främst, om jag ska vara ärlig. Jag är snäll som tar med krysset. Härligt. Sen glädjer jag mig åt att de allra flesta tror på Palermo. Det är ett lag som man gillar väldigt mycket. Och sen så Salernitana blev... Jag bara satt och tittade på den matchen och så tänkte jag på, fan vad man saknar ändå Martin Åslund som fotbollsspelare. Det var alltid kul att kolla på dem spela. Så fick jag, men krysset jag in, är bra. Gick jag in och youtubade upp lite Martin Åslund när jag hade precis plitat ner ett kryss på Salernitana mot Novara. Hur mycket Martin Åslund finns det på YouTube? En hel del faktiskt. Och han har faktiskt rätt sköna... Jag tror på riktigt att Martin hade passat bättre att komma fram idag som fotbollsspelare än när han gjorde. Alltså Martin hade född slutet på 80-talet istället för mitten på 70-talet. Så hade folk förstått hans sätt att spela fotboll bättre än vad de gjorde då. Före sin tid? Nej, men det är bara... Just eller bara så, felskolan. Nej, men hur fotbollen var då liksom, där det var... Nu är det mycket liksom give and go och sådär. Liksom, det var ju rätt ofta när Martin stack iväg. Det ser man ganska många sådana sekvenser. När Martin går så får han inte tillbaka bollen när han ska få den. Utan det blir liksom 2-3 moment för sent. Men idag så när man pratar med alla tränare så är det liksom hålla bollen på fötterna runt straffområdet och göra det svårt. Och kanske mer instick som inte var då. Utan då var det väldigt mycket runt på kanterna och sen så skulle bollen in i boxen. Och det var ju inte riktigt Martins spel. Bra analys då. Bra då. Det enda jag skulle säga så här, jag slår mig när jag spelar kom fram idag. Jag håller med om att fotbollen idag är mycket mer, det är roligare och mycket roligare. Men det är ju att de är så jävla bra tekniskt skolade. Mm. Jag som spelade hockey från 14 år, det låg efter med det på den tiden lite. Jag kom i kapp hyfsat liksom, hade bra teknik för att spela allsvenska, men du vet, idag hade inte det räckt. Och så kidsen idag som är typ så här 14 bast, jävlar. Ja, får man kompensera. Något annat? Jo visst, fast det går ju bara till viss gräns. Liksom. Ja, kanske. Hörrni, fina ord om Martin Åslund. Jag ska tack, i alla fall in på YouTube efter det här och kika vad som finns där i skafferiet. Finns mindre än man tror, kan jag säga. Mina barn har kollat. Vi får väl se, vi får väl se. Återigen då, söndagskupongen har spelstopp 14.59. Den är svårlöst, men det är också kul med såna här matcher ibland att bryta av med. Påminner igen då om fredagskupongen, den extrainsatta Europa-tipskupongen. Med jackpot, 3,5 miljoner och riktiga supermatcher. Det är ju kanonlandslag som möter varandra. David, vi ska dessutom puffa för att det finns några dagar kvar för alla att rösta på vilken match som ska in på kupongen den 1 april. Säg ja. Ja. Ja, men är det inte Östers gamla sportchef Mattias Koncha? Jo då. Så att, vi sitter här och du ser mycket lobbar för att få in Öster på match 13, eller? Ja, men av siffrorna att döma så ser det i dagsläget ut att bli Gais mot Isödra. Mm, fast härifrån soffan, den här soffan, så håller vi på Öster på match 13, eller? Tycker jag. Ja, bra. Ja. Ni kan fortfarande alltså rösta i några dagar till. Det gör man via Europatipsets Twitterkonto. Och det här är alltså till kupongen. Lägg in franska matchen. David gillar inte franska ligan. Rösta frans! David, hälsa Koncha. Ha en trevlig helg så ses vi nästa vecka. Bra, hej hej. Detsamma. Hej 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 hej. Hej. Och Martin, du får helt enkelt lida dig igenom lite landslagsfotboll. Nej, men det är kul också. Det är desto som du var inne på. Det är ju stora nationer på fredag kväll. Jag ska ju sätta pengar på fredag kväll. Min fru borta på middag. Jag och barnen ska sitta hemma i soffan och kolla landslagsfotboll. Det är klart. Ja, det är riktiga kanonmatcher alltså. Och det är det stora lag som möter varandra. Då är det ändå roligt liksom. Ja, Sverige-Kile. Herregud, jag kommer se på det också. Det fattar du också. Bra! Sen så är vi tillbaka nästa vecka igen. Och då är ordningen återställd med klubblagsfotboll nästkommande helg. Nu säger vi tack för idag.